Grillkökets middag. Idag ska jag göra en sån här thai-kiosk-favorit, chicken cashew. Som man kanske brukar köpa hem annars, men jag tänker att det kan vara lite kul att göra hemma. Och det blir så himla mycket godare faktiskt, tycker jag. Jag kommer steka på lite kyckling, ha i lite paprika, cashewnötter, lök, lite currypasta. Och sen kommer jag servera det här med ett ris som jag kokat med citrongräs. Så jag kommer börja med att banka citrongräset, så får det hoppa ner i vattnet med riset. Riset får ju koka med det här citrongräset, och det är en sån här jättebra tips att man lägger ner några kryddor i vattnet när riset ska koka. Så jag brukar använda citrongräs eller limeblad eller lagerblad eller vad man vill. Och riset idag passar ju väldigt bra till thai-rätter så där, eftersom det är citrongräs. Men man kan använda det till vad som helst, till grillat eller till en currykyckling eller vad som helst. Cashewnötterna, de vill jag ha ganska rostade. Jag vill att de ska få nästan en svart yta på båda sidorna. Så de får gå i torr panna och sen så häller jag av dem, så får de ligga åt sidan så länge medan kycklingen steks. Chicken cashew då? Jo, det är en wok. Så man steker allting väldigt hett. Och sen ska den alltid innehålla cashewnötter, ostronsås och kyckling såklart. Sen är det lite grönsaker också som man steker på mot slutet. Så de ska fortfarande smaka lite så här, nästan rått. Det ska smaka lök och det ska vara lite tuggiga bitar av paprika. Förutom lök, vitlök och paprika kommer jag i currypasta för att få lite god kryddning på woken. Och den kommer gå i alldeles strax tillsammans med kycklingen så att den får fräsa runt ordentligt och få smak. Ostronsåsen hade jag tillsammans med vinägen, och vinägen är någonting jag hittat på lite själv, för jag tycker om att balansera det lite grann, för ostronsåsen är ganska salt och lite söt, och då är det gott att ha i lite syra tycker jag, som väger upp allting med de söta grönsakerna och den salta såsen. Nu ska det här få gå på hög värme en liten stund, sen kommer jag vända in mangoldblad eller spenat, man kan ta vad man hittar. Och sen bara servera med alla cashewnötter i och tillsammans med det kokta riset. Cashew är klar. En takeaway-favorit från Tjorren som vi gjort hemma istället, som är hemskt enkel att göra hemma. Kolla in receptet på köket.se och jag hoppas ni får en riktigt trevlig dag. Ha det bra, hejdå!